jag är stor förespråkare för att man har olika forskning- och vetenskapsarrangemang som når ut till olika personer. Vissa kanske tycker om att läsa en tung bok. Vissa kanske gillar att läsa en populärvetenskaplig tidning. Medan för andra kanske det funkar bättre att konsumera vetenskap i quizform som vi ska göra idag. Åringar är odisciplinerade och lata. Själva quizet gick till så att publiken fick svara på frågorna med hjälp av sin mobiltelefon. Hur många som svarat på de olika alternativen gick direkt att se på storbildsskärmen. Forskarna fick sedan möjlighet att från scenen fördjupa svaren och samtidigt presentera en del av sin forskning. Ja, här har vi då till skillnad från tidigare frågor ett rätt svar. Det här var riktigt kul. Riktigt roligt. Trevligt arrangemang och lärorikt. Och som forskare att få lov att berätta om sin forskning och ställa lite frågor med det här sättet med mentometrarna via sin mobil var ju mycket bra sätt. Och olika frågor, lite brett från våra fyra områden, så jag lärde mig något nytt. Och det tror jag de andra också gjorde. En normal tvååring orkar liksom inte sätta svansen på dinosauren så som de hade konstruerat svansfästet. Det var spännande, jag fick lära sig mycket nya saker. Hur kommer det sig att du kom hit idag? Jag fick inbjudan från vårt företag som är partner till högskolan. Och det blev spännande att få prova detta. Vad var det som blev spännande tyckte du? Det här med fake news. Liksom, mycket, liksom, vad är rykten och vad är sanning? Den allra klurigaste frågan stod ingen mindre än högskolan Västs rektor Martin Hellström för. Att en delad grevinna faktiskt just betyder en kvinna som är delad på mitten var det bara 11% som svarade rätt på. Ja, det är också en berättelse från 1250 ungefär. Och det handlar om alltså att en kvinna måste ge en så kallad kärlekslön till en riddare som har tjänat henne i många år. I din roll som forskare, hur ser du på ett sånt här arrangemang och hela forskarfreden? Väldigt viktigt. Tycker jag det. Alltså, just i dessa tider med så kallade fake news som har ju blivit ett buzzword. Så just att få lov att diskutera och kunna hänvisa till vetenskaplig publikation som säger så här är det. Och just att vi samtalar om det. Vi gör det sällan. Få tillfälle att samtala om det och samla människor. Så jag tycker det är väldigt viktigt att vi är ute och sprider våra forskningsresultat och på ett vanligt sätt, om vi nu får uttrycka lite kanske svårt ord, men alltså att vi vill ju gärna använda oss av speciella vetenskapliga termer, men just det här att kunna kommunicera ut vår forskning på ett sätt till allmänheten, det tror jag är otroligt viktigt för oss forskare och ett väldigt bra tillfälle som jag tycker man inte ska missa.